Ja. En person som sannolikt inte kommer att söka en sån behandling trots väldigt mycket mardrömmar är Jonas Lind som vi ska träffa nu. Drömmar är så fantastiska, även mardrömmar, så att jag vill göra någonting av dem. Det är för dem jag lever, förutom min son då. Så det, jag tycker det är fascinerande. Jonas Lind har precis öppnat dörren till sin lägenhet. Tack så mycket. Och här var det en katt. Ja, det är Luke Skywalker. Luke Skywalker. Är min 7-åring som har döpt. Han och katten Luke Skywalker bor här i det lilla samhället Avesta Krylbo, alldeles i södra kanten av Dalarna. I vardagsrummet här har Jonas sina böcker, 4 poesiböcker och en roman som han har gett ut själv. De har kommit till under all den tid Jonas fått loss när han inte arbetar som kundhandläggare. Och alla har samma tema. Skildringar av mörker med oklara gränser mellan drömvärld och verklighet. Det är tunnlar, zombies, portar till okända världar och fåglar med glödande ögon, för att bara nämna en del. Och nästan allt är hämtat direkt från Jonas mardrömmar. Det är lätt att se det mönstret eftersom han sedan flera år har skrivit upp dem och sparat i en perm. Alltså mycket här är ju drömskt. Det är ju liksom, man har vaknat upp och drömt och sen har man skrivit och allting. En död häst utan huvud rider runt i mörkret. Här har jag vaknat upp och skrivit då. En gång till, vad står det? En död häst utan huvud rider runt i mörkret. Står det på en gul post-it-lapp? Ja. Jag kan kolla på dem. Vad står det på den? Liemannen knackar alltid 6 gånger när det är dags. Lyssna inte, eller något sånt ska det stå. Men när du läser de här nu, kommer du ihåg drömmen som du hade när du läser på den här post-it-lappen? Jag kommer ihåg känslan. Man behöver alltså inte drömma alltid med bilder, man kan drömma med en känsla. Det är inte så lätt att förklara exakt hur man drömmer. Jonas tänker efter och beskriver det till slut som att han efteråt minns känslan starkare än bilden, men väl i drömmen ser han ändå bilder. Ofta är han själv med och ser sig ovanifrån eller utifrån. Som när han simmar i tomma bassänger eller är i källare, båda återkommande teman. Då går jag omkring liksom i en källare här, nu är den källaren som står med något större hus då. Det kan vara ett skyddsrum. Och bara, en dörr till. Här är något bakom dörren. Det här måste vara något bakom dörren. Liksom på något sätt älskar de här dörrarna. Det är mycket att öppna och mycket att titta. Men jag hittar inte bakom dörrarna. Men samtidigt är det något som jag upplever jaga med. Så att jag måste hitta något innan det där hunnit fatt med. Så det är nu kittlande samtidigt. Den är läskig. Kittlande, fascinerande och underbara. Jonas använder ord man inte brukar förknippa med mardrömmar. Jag tycker om skräck. Jag läser ju mycket skräck. Jag ser ju mycket skräckfilmer. Så för mig är det underbart. Alltså. Jag förstår inte riktigt. Alltså, tycker du att mardrömmarna är kittlande även när du är i dem? Jag har lärt mig att tycka det. När jag kan få ut ett budskap av dem. Alltså, små hastiga drömmar när jag vaknar upp och som jag blir skjuten där utanför. Pump. Liksom, en kort dröm på några sekunder. Det var så verklig. Det var ingen rolig dröm. För det fanns ju inga symboler eller någonting, utan man bara dog. Drömde du det nyligen? Ja. Att du blev skjuten här utanför? Det var starkt här i trapphuset, så nu vågade jag inte gå ut. Men det är ingen kul dröm att göra någonting utav. Jag blev bara skjuten. Det var liksom bara en rad. Jobb in chat. Du blev skjuten. Det kan jag inte göra någonting utav. Det var ju så tråkigt. Jag var förbannad. Skräckslagen och förbannad. Alltså. Jävla hjärna, varför kan jag inte drömma någon roligare? Om drömmen bara är tråkigt, skrämmande och värdelös för skrivandet, eller bra, skrämmande och användbar. Den skillnaden känner han med en gång när han vaknar ur en dröm. Direkt vid uppvaknandet, så när jag uppfattar att jag har drömt, då vet jag att jag kan göra någonting av det här. Jag vet att jag kan kittla läsarna, jag vet att jag kan ta läsarna till ett land som jag vill att de ska gå in i också. Vi tittar på fler lappar. En som har texten "Fåglar jagar mig var gång jag älskar. Punkt. Ögon. Punkt." Ja, men den här lappen är lite klassisk. Den är vita människorna. Finns den med? Ännu en dröm som började som en lapp mitt i natten och slutade som en text i en bok. En kraftig kyla attackerade henne. Det lät som fallna änglar sjöng melodier baklänges. Hon såg en fågel sätta sig på hennes darrande hud.
Det var ingen fin fågel. Inte en sån här sommarfågel som vågar se fram ibland för att äta smulor från utsträckt hand. Det var en svart, brinnande fågel med glödande ögon. Den tittade länge på Frida. Hon önskade ibland att hon kunde skrika, men just nu kunde hon inte ens andas. Plötsligt blev allt mörkt. Och här har vi lappen som inspirerat den. En väldigt liten vit skrynklig lapp. Ja, det är någon cigarett från cigarettpaket tror jag. Men nu har ju då den här drömmen blivit en del i en handling i din skräckroman här. Mm. Har du då släppt den? Alltså vad händer med drömmarna när du använder dem till något annat? Då är det mina drömmar, då är jag som kontrollerar dem. Men är det viktigt för dig att få kontroll över drömmarna? Inte kontroll för kontrollens skull, men kontroll för skrivandets skull. Sen mår jag ju bättre, antar jag, när jag gör någonting av de där lapparna. Det tror jag. Det går inte många nätter utan mardrömmar för Jonas. Förmodligen för att han själv frammanar dem. Han vill ha dem och brukar försöka komma in i rätt stämning på kvällarna för att drömma vidare på något han har skrivit om. Kanske drömmer han vanliga vardagliga drömmar också, men de kommer han i så fall inte ihåg. Frågan är hur mycket mardröm man kan kalla en dröm som man tycker om. Är det en mardröm då? Hur skulle du vilja definiera en mardröm egentligen? En mardröm är väl många gånger för många förtryckta känslor. Det man är rädd för, drömmer man. Men är kriteriet för en mardröm att man blir rädd för den? Är det det för dig? Ja. Men om man gillar att bli rädd då? Är det en mardröm då? Vi diskuterar lite fram och tillbaka och kommer inte direkt fram till något svar. Det där får man väl bedöma själv, och Jonas kallar i alla fall sina drömmar för mardrömmar. Jag har fått ett A4-papper i handen nu med drömmar som han har skrivit rent. Jag får ta med lappen hem om jag vill, säger han. Det känns lite speciellt att sitta med en lapp med någon annan människors mardrömmar. Det känns ganska privat. Jag delar med mig allt. Jag har ingen sådär privacy policy för det. Aldrig. Det har jag inte. Den delar gärna med mig. Den här verkar ju lite speciell. Ensam i en hytt på en finlandsbåt. Dörren går inte att öppna. Vi sjunker. Jag ser min barndom attackera mig. Jag återföds. Mm. Oj, men den här verkar ju otäck. Mina föräldrar förklarar för mig att jag aldrig har fötts. De skrattar. Ja, det är någon känsla att inte finnas till. Att allting du har upplevt, även om det är bra. Men liksom du finns inte, du har inte upplevt det. Och så står de och skrattar också när de säger det. Ja. En galen läkare vill lobotomera mig. Han kan finnas med i de vita människorna, för där är en galen läkare med. Jag blev sönderskuren i halsen av en man i trappan. Mycket stark dröm. Det var trappan igen, du ser. Det är mycket som sker med trapphusen. Man vågar knappt gå ut efter balkongvägarna stå. Nej, men det, jag vet inte varför det är trapphusen, det kan jag inte förstå. Det är väl en del liksom, man är inte inne i sitt hem och inte trygg. Utan det är utanför. Allting sker. Att inte vara trygg i sig själv. Men om du vaknar en morgon och är helt utsövd och sovit hela natten, inte vaknat och skrivit upp på någon lapp någonting. Vad är det för typ av natt? Är det en misslyckad natt? Ja, det kan det vara. Jag tänkte, vad fan har jag drömt för någonting? Ja, vad var det jag drömde om? Var det om det? Var det om det? Nej, jag kan bara sitta och bli förbannad på mig själv för att skriva inte ner det. Ja, men du kanske inte drömde någonting. Nej, och då kan jag också sätta mig upp och fundera. Har jag verkligen drömt någonting? Gud, så värdelöst. Vad skulle du vilja säga att du har för förhållande till dina mardrömmar? Det är väl hatkärlek på något sätt. Eller mest kärlek. Och så länge jag på något sätt blir skrämd, då är de ju effektiva. Det var Kiki Möller som hade träffat Jonas Lind, och utdraget vi hörde var i boken De vita människorna. Susanna Järnelöv och Viktor Kaldos, Lotta 215.